välkommen och stort tack för att ni har valt att delta i studien RUBIC. Nu ska vi tillsammans försöka finna nyckeln till förbättrad fertilitet och motverka långsiktiga hälsorisker. Efter att ni har fått skriftlig information om studien blir ni uppringda av en av våra medarbetare. Ni kommer få möjlighet att ställa alla eventuella frågor ni har och sedan skriftligen ge ert medgivande för att delta i studien. Så snart ni skrivit på samtycket bokar vi in varsitt besök för dig och din partner på Reproduktionsmedicinskt centrum i Malmö. I god tid före besöken får ni varsitt digitalt frågeformulär att fylla i. Frågeformulären beräknas ta 1 till 2 timmar. Innan läkarbesöket får ni även lämna blodprover och mannen lämnar 2 spermaprov. I samband med läkarbesöket går ni igenom era svar från frågeformuläret tillsammans med en av våra sjuksköterskor. Och efter det genomförs en hälsoundersökning och provtagning. Ni får båda 2 lämna bland annat urinprov och genomgå blodtrycksmätning. Kvinnan lämnar i samband med läkarbesöket ytterligare 1 blodprov. Detta besök tar cirka 1 till 1,5 timme. Under studiens gång kommer vi också att mäta ert skeletts bentäthet i en så kallad DEXA-scan. Utifrån resultatet kan vi också beräkna kroppens sammansättning av muskel- och fettvävnad. Dessutom görs, för framtida analyser, en bestämning av hela arvsanlaget samt en toxikologisk undersökning som innebär att vi till exempel tittar på inlagring av tungmetaller i vävnaden som du kan ha utsatts för. Du som kvinna genomgår en gynekologisk undersökning. I samband med denna tar vi ett prov på livmoderslemhinnan, ett ultraljud i underlivet samt genomför topsning av underlivet och ändtarmen. Du som man blir undersökt av en androlog som är specialiserad på sjukdomar och störningar i mannens fortplantningsorgan. Bland annat får du genomgå en kroppsundersökning och en ultraljudsundersökning av pungen. Resultatet från hälsoundersökningarna och provtagningarna sparas i en biobank. För att vi ska kunna forska på orsaker till infertilitet och kopplingen till långsiktiga hälsorisker. Redan idag kommer vi däremot kunna utreda och starta behandling för eventuella sjukdomstillstånd eller riskfaktorer som vi upptäcker hos er under studiens gång. Har ni fler frågor om vad som väntar er, är ni alltid välkomna att kontakta oss. Ni kan även gå in på vår hemsida rubic.nu och följa statusen på projektet. Återigen, stort tack för att ni deltar i studien. Tillsammans ska vi finna nyckel till förbättrad fertilitet och förebygga långsiktiga hälsorisker.